Hejsan allihopa, välkomna till en ny video. I denna videon ska vi bara, för förra platten där borta var det någon som sa till den. En gubbe som sa till att jag fattar inte varför. Jag ska ju bara göra en liten badavideo. Nu då kör jag på här istället. Det här är det ingen som kan förstöra min video. Jag vill ju bara göra en trevlig badavideo. Och ska det vara fisk så jag måste låsta kameran rätt. Så att den står där och filmar. Nu kör vi. Ni är ett smutsigt vatten. Det är jag. Ja. Då är jag här, guys. Jag får inte synas. Jag tar upp min telefon. Men då är jag försiktig. Att det inte syns. För nu är vi här och badar istället. I det smutsiga vattnet. Yes. Och så är vi här och istället och badar. Fint som inte han ser. För jag gömmer mig bakom algerna där. Och så ser ni fint vatten. Här. Jag får bada där det inte är någon. Sen har vi jobbiga fiskmåsar också. Fint. Och imorgon så ska vi åka iväg. Yes. Nu blir det i alla fall ingen som ser. Alger har vi här också. Ja. Nu har vi alger lite på vattnet. Yes. Här ser ni. Fint, det är ingen här i alla fall. Här får vara min hem. Jag badar plats. Jag går så att inte han kan se den där gubben. Ja, jäkla gud. Vad förstör min badarvideo. Ja, men här är vi. Fint. Det är första gången jag får vara här. Men det är ingen som ser. Nice. Så jag kommer skratta när jag kommer tillbaka. För då har jag vunnit. Yes. Så jag tar fram dig. Yes. Ja, så här ser det ut här. Yes. Fint. Fint med vattnet. Yes. Ja, men då får jag tacka för att ni tittade på den lite extra kort badvideon. Så jag gillar. Och som jag renoveras. Ring klockan, delar. Så hörs vi nästa. Glöm inte bort ni bäst. Hoppa i badet. Hejdå.